Så står man lite grann på hörnan. Den där passningen är fin till Henriksson. Adebar. Adebar provar skott. Fastnar på vägen. Turen då. Vi egna spelare och det är 1-0 för Ljungskile. Det låg i luften. Ljungskile använder 24 spelare. Linköping 43. Men det hjälper inte hur många man än använder för Ljungskile ökar på till 2-0. Och ni vet vad vi brukar säga om hörnor och Ljungskile. Ja, här kommer nya lägen. Vidöppna dörrar i Linköping och 3-0. Och det är nästan smärtsamt att titta på. När man pratar om trollen, Viktor Adebar, smack, boom, pang, 4-0, hans tredje mål för dagen. Här kommer det långa mot uppgivet. Åh, den stannar på Conte som skickar in 5-0. Varberg, som numera etablerar sig i Allsvenskan. Här kommer det 6-0! Och det är så enkelt. Slan, ner målet. Martinsson. Och här då, massa med ytor. Det är 7-0! För Ljungskile. Herre min skapare, vilken fullständigt ärkeslakt. Det kommer någonting mer här, Abdullah Hussein. Här då, här kommer Anton Dahling. 8-0 Ljungskile. Då har vi, ja, matchen är avblåst helt enkelt. Vi klarar inte av mer.